Nu kan vi presentera vårens utbud på SVT. Till exempel dokumentärserien Livet på Public Service. Vilket rum ska vi ta? Södermalm, Ekokammaren eller Miljöpartiet? Spelar ingen roll. Alla har lika lågt i tak. Och se lobbyavdelningen ha strategimöte. Kan vi inte säga att all kritik av public service för tankarna till Tyskland på 30-talet? Det är bra, för då blir folk rädda att kritisera. Mm. Som i Tyskland på 30-talet. Exakt. Och så blir det mer reklamfilm för SVT. I have a dream. Det blir också livsstilsprogram. Sådär, blomkålen ska vara inne i 25 minuter. Och då kan man passa på att ifrågasätta sin mansroll under tiden. Våra journalister ställer makten mot väggen. Det ska vara gratis för alla, alltid. Okej. Några följdfrågor? Vad är det för något? Och det blir mer vänstersatir med den feministiska humorgruppen Sluts. Ja, nu blir det normkritisk stand-up. Inte så mycket skatt, men mycket applåder åt åsikter man håller med om. Och då säger jag till dem, bättre än kuk i alla fall. Och så bekämpar vi rasism. Du vill inte kommentera ditt rasistiska uttalande? Nej, hade inte förväntat mig något annat från en vit man heller. Och kändisar med rätt värdegrund får fortsatt utrymme. Vad förbannar du skyldighet att hjälpa till, va? Mm. Ska du låta någon flykting bo hos dig? Nej, jag ska på turné och sjunga om att andra borde låta en flykting bo hos sig. Mm. Så är det, vet du. Öppna gränser, öppna hjärtan, kalla ham. Kalla hjärtan, modiga barn, fega politiker. I Öppet arkiv kan du se hur vi format det offentliga samtalet genom åren. Det sprängs i Malmö. Och det som sprängs, ja det är fördomar. När den salafistiska ungdomsföreningen bjuder in till rekryteringsfika. Och de pratar mycket om kalifat. Vilket jag förmodar är en smaskig bakelse. Det blir också kulturnyheter. Det saknas kvinnliga komiker. Och humorgruppen Sluts vet varför. Ja, vi blev aldrig uppmuntrade till att bli komiker. På vilket sätt? Det var ingen som skrattade åt oss. Och till sist en uppmaning. Är du för mångfald? Men givetvis inte av perspektiv och åsikter. Sök till SVT! Eller varför inte du är? De har alltid många lediga tjänster. Fler än tittare faktiskt. Jobb på SVT kan innebära utfysning för självständigt tänkande.